up on you. But my brother was a crazy. Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah, fan, jag får inte den till fungera. Vilken? Automeringen. Ja, jag vet inte var de är ens en gång. Jag vet inte var de är ens en gång. Nej, du filmar någonstans. Nej, de kommer, ja, men... Nej, de snåat helt varv. Jag vet inte om de är så lätta, men de snorade mycket. You've been on the ride before? It'd be an experience, I guess, right? You live from the south, like in Hollywood, Fort Lauderdale.